Fastigheter står i fokus idag och därmed också frågan hur länge vi ska behöva vänta. Varmt välkomna till Börslunch. Torsdag idag 27 augusti med en börs som stiger 0,2%. Vi ska beröra Boliden lite kort längre fram i programmet. Men som sagt, fokus på fastigheter. 3 urstarka gäster i studion. Mary Rose David på CBRE i mitten, flankerad av Albin Sandberg på SB1. Och en helt ny gäst här i studion i form av entreprenören och företagsledaren Dan Selberg som driver Selhall inom vård och omsorg, samhällsfastigheter får vi väl säga. Det ska du få prata om snart, Dan. Men första frågan är hur mår marknaden mer övergripande? Fastighetsmarknaden mår bättre än den har gjort på länge. Vi har fortfarande inte sett riktigt hur styrkan har börjat visa sig i siffror överallt och hur börsen tar emot det. Men jag ser ju att transaktionsklimatet är gott och det kommer in mycket kapital i marknaden. Så att fastighetsmarknaden mår bättre än den har gjort på länge. Mary, dina tankar? Håller med Dan. Speciellt om man jämför med börsen så mår direktmarknaden betydligt mycket bättre. Transaktionsvolymen under Q2 uppgick till 80 miljarder kronor, vilket var upp 150%. Vi var också den tredje största marknaden sett i transaktionsvolym i Europa, följt av Storbritannien och Tyskland. Så aktivitet finns. Väldigt stark inhemsk marknad i dagsläget, så något minskat på utländska investerare. Inte för att intresset inte finns bland utländska investerare utan för att prisbilden blir rätt dyr. Intressant. Det här återkommer vi till, Albin. Liksom full fart på finansieringsmarknaden, full fart på transaktioner, minus 10% i år, fastighetsindex på börsen ungefär. Ja, nej, vi tycker det är orättvist. När vi summerar ihop rapportsäsongen här efter Q2 så konstaterar vi att den kom faktiskt upp lite bättre än vad vi hade förväntat oss. Och framförallt så är vi inne i ett läge där vinsterna växer år mot år. Så att vi tror att till slut blir börsen övertygad om att fastigheter är bättre än vad det har visat sig hittills. Håller ni med om det? Du är inte börsnoterad än, kanske en vacker dag, men du har en obligation. Det är ett delvis publikt bolag. Ja, och det verkar vara ett stort intresse för obligationen och det är intressant. Jag tror att man söker de här, fortfarande så är kapital och kanske större investerare lite tilltufsade efter den rollercoaster vi har haft generellt. Och jag tror att man söker den här typen av långa, stabila, indexerade kassaflöden som samhällsfastigheter, eller i varje fall vår del av samhällsfastigheter representerar. Så att jag håller absolut med. Ja, mera fastigheter strax. Vi kan nämna att Lundberg-företagen rapporterar idag sist ut bland fastighetsbolagen och alltid sist. Nvidia rapporterade igår kväll, vittnade väl om fortsatt stor efterfrågan inom AI och kom att handlas upp i den senare efterhanden i alla fall. Boliden är förstås dagens stora svenska börsnyhet, slår till med ett stort förvärv i Latinamerika, en historisk affär, det brasilianska Votorantim, vi håller på att lära oss uttala det här, ägarbolaget. Ett brasilianskt investor som blir största ägare i Boliden men å andra sidan lämnar ifrån sig gruvoperatören Nexa som bryter zink i Brasilien och Peru. Vi pratade med vd Mikael Staffas i morse om den här affären och det lät så här. Det är en långsiktig industriell spelare som är känd för sin långsiktighet och det tror vi bara är bra. Och Votorantim har ju historiska kopplingar mot Sverige också, bland annat under lång tid samarbete med Stora Enso till exempel. Så det tycker vi är bra och ser det egentligen bara som en fördel runt det hela. Och vi har ju lärt känna Nexa och Nexas huvudägare väldigt väl under de senaste åren och den kulturella skillnaden är mer lik än vad den är skild, trots att vi pratar om olika världsdelar. Hela det samtalet och en längre diskussion om den här affären på efn.se eller i appen. Tillbaka till fastigheter. Jag tänkte vi kan prata lite räntor. Det är väl den stora oroshärden och det känns som att det har blivit sämre och inte bättre på sistone. Nej, i det korta perspektivet naturligtvis stigande långräntor gör ju att det initialt blir negativ fastigheter och så kanske då positivt bank eller någon annan som gynnas lite mer av det. Men samtidigt så tycker jag liksom att vi har varit igenom några historiska lite tuffare perioder. Bolagen har blivit bättre, man har tagit ner leveragen, man liksom jobbar med räntesäkring, man är inte lika exponerad som man var tidigare. Och sen är det ju lite märkligt då, som vi var inne på tidigare, att på fastighetsobligationssidan så känns det som att vi festar mer än någonsin. Spreadarna är rekordlåga, men aktierna följer inte riktigt efter.
Väldigt intressant. På transaktionssidan märks inte den här ränteoron alls då, utifrån vad du Nej. berättade nyss? Nej, inte riktigt. Så självklart är det aldrig bra med ökade räntor. Vi pratar också eventuellt om att man ska höja styrräntan. Det borde ju inte gott. Men vi har också blivit vana med att arbeta under volatil räntemiljö och geopolitisk osäkerhet. Så affärer görs fortfarande, men då är man väldigt mer selektiv med vilka affärer man vill göra. Och då är ju bland annat det här med kassaflöden en väldigt viktig aspekt som Dan var inne på. För det är mycket kassa. Ni är väl den minst räntekänsliga grenen av fastighetsförvaltare, antar jag. Man har mycket kommunala kunder, vård och utbildning eller äldreboenden framför allt. Ja, precis. Absolut. Och det är ju viktigt att det är klart att alla fastighetsbolag, även mitt bolag, påverkas av ränteläget. Och dessutom påverkar ju räntorna avkastningskraven och sådär. Så att, men om man liksom tittar mer, vi drivs ju av demografin. Och demografin bryr sig liksom inte om vad styrräntan är, utan folk blir ändå äldre. Och det är ju den stora samhällsutmaningen, det strukturella underskott som vi adresserar med våra produkter. Då. Så att det är viktigare än vad det är för ränta. Ja, strukturella långsiktiga faktorer. Mary pratar om att man är duktigare på att jobba med transaktioner och göra affärer fast räntan är en utmaning. Vill du liksom från aktiesidan spela in på den reflektionen? Nej, jag tänker att ibland så får det vara lite tolkningen av vad som driver räntan också, så att säga. Va? Vi har ju indexerade hyror i många fall. Det är kanske som så att ekonomin äntligen är på väg att accelerera lite. Då är det kanske inte helt fel att räntan höjs också, men det finns liksom en annan sida i vågskålen där fastighetsbolagen gynnas i form av möjligheter att kanske då ta ut högre hyra, starta igång nya utvecklingsprojekt och så vidare. Men i det korta perspektivet och hur aktiemarknaden reagerar, att då blir det tyvärr negativ tolkning. En annan faktor som är specifik för dig, nu representerar du börsen, du transaktioner och liksom hur väl branschen mår och samhällsfastigheter sitter här borta. Men på börsen så har vi ju en väldigt viktig fråga som handlar om flöden in och ut ur fonder. Vi pratade småbolag i Börslunch igår. Det finns många likheter, utflöden och hoppomvändning. Ja, nej men precis. Och det har ju varit en negativ trend egentligen hela året, både småbolagsfonder och kanske då fastighetsfonder också. Va? Och det är ju naturliga köpare av fastighetsaktier. Så att jag tror att när det flödet väl vänder runt, för det tror jag det kommer göra, då finns det klart utrymme för fastighetsaktierna att ta lite revansch. Det borde finnas något slags samband. Om fastighetsaktier går bra, tror du att det görs fler transaktioner och att det liksom bidrar till hetta också? Absolut. Börsbolagen har ju inte varit jätteaktiva de senaste åren. Nu har vi börjat se att några fler börjar bli aktiva. De brukar ungefär stå för 50% av förvärvsvolymen. När det handlas med ordentlig substansrabatt på börsen så är de inte lika aktiva förstås. Men förhoppningsvis så börjar ju aktiemarknaden hänga med. Vi behöver dock se fler kassaflöden och bättre kassaflöden helt enkelt för samtliga segment för att det ska kunna ske. Jag skulle säga att det jobbar åt andra hållet också, därför att en hög transaktionsaktivitet borde också ge en positiv read across till fastighetsbolagen. Man börjar tro på värdena och så vidare. Liksom. Och en likvid transaktionsmarknad, det är någonstans liksom, det är ett hälsosamt tecken på marknaden som helhet. Sen är det som du var inne på, att ett bolag som gör nyemission under NAV än så länge är inte jättepopulärt om man inte kan visa att det blir accretive. Där är vi inte riktigt. Är det här en parameter? Jag antar att en börsnotering finns på någon slags karta och att tajmingen inte är optimal just idag. Sen finns det säkert andra faktorer. Kan du resonera lite kring det? Absolut. Nej, men, och vi är inne i en väldigt aktiv investeringsperiod. Vi deltar i denna noterad transaktionsintensitet. Vi lägger ungefär någonstans kring 100-150 miljoner i kvartalet just nu. Vi håller på att bygga 7 stora äldreboenden just nu i Stockholmsområdet och det är precis vad Sverige behöver. Det sägs att vi behöver 2 nya äldreboenden i veckan i ungefär 68 år. Men en invändning, det är klart att vi behöver det. Vi blir bara äldre och äldre. Men vill investerarna ha det? Investerarna vill ha det. Alltså vi ses som en väldigt stabil... Alltså vi jobbar med det vi kallar social infrastruktur. Infrastruktur, det hör man ju att det är någonting långsiktigt. Vi pratade om indexering här. Alla våra fastigheter är 100% indexerade. Det finns oftast en kommunal motpart, 15-20 år i avtal. Det blir extremt stabila kassaflöden.
i de här fastigheterna. Och jag tror på din fråga om notering så är ju bolaget idag i en tillväxtfas och lite för små skulle jag säga. Men det finns ju en horisont. Om någonstans kring 4-5 år så ser vi väl att bolaget är uppe på ett fastighetsvärde någonstans mellan 8 och 10 miljarder. Och då är det klart att det är ett av våra alternativ vart vi ska ta vägen med plattformen. Har du någon liksom transaktionsradar på samhällsfastigheter som kategori? Hur mycket som händer där? Man vill ju ha trygga kassaflöden och det är väl det samhällsfastigheter representerar. Samhällsfastighetssegmentet har ju stått för ungefär 20% av volymen i fjol. Och då inkluderar jag SBB PP-affären. Exkluderar man den så är den bara 6%, vilket är under 5-årssnittet. Men absolut finns det ett intresse och vi ser ganska blandat både bland börsbolag men också privata fastighetsbolag. Men det är ju bara inhemsk marknad och det är mycket för att det är det som är politiskt möjligt många gånger. Har du någon Intea är väl, nu vet jag inte om är samhällsfastigheter ett bra begrepp till att börja med? Nej, men Intea tycker jag absolut spelar in i det facket. Och det är en väldigt intressant aktie tycker vi som team på S1. Den var topics faktiskt. Och det är kombinationen, precis som vi säger. Va? Det är liksom väldigt säkra kassaflöden och en utvecklingsportfölj som finns väldigt, väldigt stora chanser att realisera. Så att vi gillar den. Jag vill bara lägga till här att jag tycker det är viktigt faktiskt att man gör den bedömningen att man dyker ner i samhällsfastighetsbegreppet. Därför att ett kontor som har en kommunal hyresgäst eller något kommunalt bolag som hyresgäst är ju en samhällsfastighet. En förskola kan vara en samhällsfastighet och där ser vi att barnkullarna går ner väldigt snabbt just nu. Samtidigt är ju ett äldreboende då där vi har en otrolig efterfrågan och uthållig efterfrågan. Så att man investerar i samhällsfastigheter så skulle jag ju rekommendera att man också sätter sig in i hur de här olika delsegmenten, deras liksom DNA, så att man inte går bort sig där. För att det skiljer sig ganska mycket. Den lite pinsamma frågan, den brännande frågan är ju hur mycket SBBs krasch på börsen har påverkat intresset för den här kategorin. Jag vet att ingen tycker om att tala illa om en branschkollega, men finns det ett sargat förtroende för det här begreppet överlag? Svar ja. Det gör det absolut. Jag tror att det är många småsparare som kanske klev in i det här med hull och hår och känner sig lite tilltufsade idag. Vi märker när vi är ute och pratar med kommuner att en hel del av kommunerna är inte helt jättenöjda med utvecklingen som har varit. Men jag tror att jag jämför ofta SBB när vi får frågan. Det ser jag lite mer som en liksom compiler. Alltså det är en transaktionsdriven plattform som ni mera tycker jag ska jämföras med Embrace eller Storskogen än med oss. Vi utvecklar ju våra egna fastigheter och skapar liksom ett nettotillskott av äldreboenden och är väldigt fokuserade på det. Men det korta svaret är ja, förtroendet har påverkats. Har du någon Intea-reflektion på det där? Men alltså dels så nu håller väl SVP dessutom på att bli någon form av investmentbolag nästan. Så de har ju helt ändrat form. Och, jag tänker på historiken, inte på bolaget idag. Nej, men där tycker jag väl inte att Intea ska behöva liksom, komma in en dålig dag på grund av det. Då drar man fel slutsatser. Har du någon reflektion? Finns det politiska risker kring liksom, intresse för den här typen av sfär som påverkar transaktioner eller uthyrningsgrad? Det är klart, jag nämnde ju innan att det är en väldigt inhemskt driven marknad och det är ju för att det är så man vill ha det. Man vill ha att det ska ägas av svenska stabila bolag till en stor del. Men det har vi ju haft historiskt också. Vi har ju vi har Intea, vi har Vaxe som liksom driver på det här sedan tidigare. Så en större politisk risk mer än så ser jag väl inte. Mer än att det kan skifta i politiken som gör att vad som blir säljbart eller vad som finns på marknaden tillgängligt. Samma fråga, kort reflektion. Vi får ju hela tiden den frågan om en politisk risk. Min bedömning är inte att det är en politisk risk i den här affären. Det är mycket plakat. Det här har pratats länge om. Alltså redan på Palme och Ulf Adelsohns debatttid så pratar man om i princip om vinster i välfärden. Så det är en enkel politisk fråga att ta upp på plakat, men jag tror att vi kommer se en blandning av privat och kommunalt. Det är så det måste vara. Vi går vidare för jag vill hinna beröra tre kategorier till. En är kontorsmarknaden som vi länge beklagat oss över. Kort reflektion, hur går det där? Men ur ett uthyrningsperspektiv går det väldigt bra för innerstan. Vi ser att AI-bolagen och techbolagen är väldigt intresserade av att sitta i innerstan. Det som har hänt i utvecklingen där är att de har ingen aning om hur de kommer att expandera de nästkommande 6, 12, 18 månaderna. Så de behöver flexibilitet i form av hyresavtalslängd. Kortare och kortare kontrakt alltså? Ja. Eller kunna växa.
snarare och servicetjänster runt omkring det de hyr. Samtidigt som de vill bygga sin egna brand och ha det här som det traditionella fastighetsägare många gånger erbjuder. Så det ska bli intressant att se hur traditionella fastighetsägare möter behovet som uppstår nu bland AI-bolagen. Jag tycker bara det låter som en dålig business, för du måste göra coolare, du måste bygga coolare kontor och ha liksom flexiblare uthyrningsvillkor. Men det kanske inte behöver vara negativt för uthyrare. Nej, jag tänker inte att det behöver vara negativt. Speciellt inte med tanke på att de driver på tillväxten i CBD och innerstan och att de vill växa. Kontorsreflektion. Ja, nej, men det är väl utifrån ett aktieperspektiv fortfarande det segmentet där folk är lite oroliga rent allmänt. Jag håller med om att vi ser lite green shoots och framförallt då att CBD naturligtvis går bättre. Och det kan ju vara en anledning till varför fastighetsindex som stort inte har funkat. För det är ganska kontorstungt så att säga. Va? Men det beror på, jag tänker lite att det beror på vad startpunkten är. Om man är så van vid 5 års avtal där man inte behöver göra någonting och det helt plötsligt blir mer aktiv, är det klart. Då är det kanske inte negativt. Men är det liksom att du börjar om från en tom lokal och ändå kan hitta hyresgäster så är du fine. Va? Men det känns som att vi vill se liksom sysselsättningen i kontorsintensiva tjänster komma igång lite mer ordentligt innan jag tror aktiemarknaden är beredd att prisa upp kontorsbolagen. Vill du reflektera här? Jag antar att du inte har så mycket kontor i egna portföljen. Men... Nej, ja, men ibland så har vi lite inslag av det. Vi har byggt något som heter Energicentrum i till exempel Eskilstuna som är ett kontor där vi har statliga och kommunala hyresgäster. Så att lite in i det, och vi har ju våra egna kontor. Så att jag reflekterar, jag håller med. Jag tycker man ser på hyresnivån. Vi just nu tittar faktiskt precis ur expansionshänseende på kontor och jag tycker det känns som att det är konkurrenskraftiga hyror fortfarande, men att de är på väg upp och stabiliseras. Det verkar som att fastighetsägarna och agenterna inte är så oroliga längre. Så att jag tror att ska man relocate idag så i innerstan ska man nog försöka stänga de avtalen ganska snabbt. Intressant. Avslutande kontorsreflektion där. Nej, men jag håller helt med. Jag kan tycka att det är lite väl straffat hårt på börsen än vad det är faktiskt på direktmarknaden. Både transaktion och uthyrningsmarknad. För inte börsen in, vi pratar ofta om en K-formad, att liksom heta kontor går jättebra och sen finns det väldigt mycket byk eller restkontor. Är det inte det som prisas in på börsen och att man inte riktigt vet vad som är vad? Ja, kanske till viss del. Sen är det väl svårt att hitta exakt de här spelen också där man får huvudstaden eller kanske liksom den som sitter med mest prime. Å andra sidan så har de då en hel del retail också som inte går bra, så att det är svårt att kanske göra den slutsatsen just på noterade kontor. Går vi vidare. Industri och logistik har känts hett. Anar jag en liten avkylning i delar av de här segmenten? Skulle jag väl inte säga. Om man tar lättindustri så är det väldigt hett just nu. Speciellt ur ett investerarperspektiv. Du har en annan vakansrisk. Du har en annan spread på hyresgästmixen, vilket är väldigt attraktivt. Vi ser en del förfrågningar i Stockholm, Göteborg, Helsingborg, Mälardalen. Så det är väldigt, väldigt hett. Logistik som helhet har vi ju, som ni vet med er sedan innan, att vi har ju vakanser där. Och efterfrågan på de större lokalerna och det som har varit byggt på spekulativt basis har ju kanske inte fyllts ut ännu. Så man är väl lite mer nykter och försiktig i vilka delmarknader man vill etablera sig i. Men om man tar Göteborg som exempel, där är ju en marknad väldigt många vill in i. Där har du ju, det skiljer väldigt mycket från vilken delmarknad man är inom. Börsreflektion på logistik eller? Nej, men det är bara att konstatera att det är där vi hittar ett antal av de här bolagen som faktiskt handlas en bra bit över sitt nav. Och det blir någon form av liksom positiv del, så har du ett högre yieldgap, tjänar kanske mer kassaflöde, fundamentalt går starkast också när vi summerar ihop Q2-orna och kan också göra affärer. Och jag menar, det gillar ju börsen när vi kan få tillväxt. Fastighetsaktier i en bred bukett vid årsskiftet. Kommer de att vara högre eller lägre än där vi är idag, tror du? Högre. Högre. Absolut. Oväntat att den här trion skulle svara så. Helt objektivt. Helt objektivt. Ja. Albin, allra sist. Jag vet att du gillar Pandox, hotelloperatören också. Vi har pratat mycket om Scandic Hotel, om Coolcation och flera turister som kommer till Skandinavien. Är det samma trend som gör att du gillar fastighetsbolaget bakom hotellsuccén? Som team gillar vi Pandox inte bara för liksom Coolcation, för att Sverige har blivit en mindre del av Pandox under tiden de har liksom växt ut i Europa. Men de har ju en väldigt intressant exponering mot just hotellsegmentet som ingen annan har, och det finns en underliggande tillväxt i hotellrörelsen. Och sen tycker vi också då att börsen inte riktigt har gett dem cred för senaste stora affären och de fina vinsttillväxterna vi ser. Så att vi tycker liksom att Pandox är ett undervärderat bolag i förhållande till vad det står nu.
Säger Albin Sandberg på SB1 Markets. Mary Rose David, Dan Selberg, stort tack för att ni kom hit till Börslunch. Stort tack för att ni tittat. Vi är tillbaka imorgon som vanligt 7.30, sen 8.40 och 11.45 igen. Precis som idag. Vi ses då. Hej! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.